Och så säger det här någonting till dig? Y entonces le digo, esto te dice algo a ti? Och hon är vänlig och nickar. Y así, mueve la cabeza y dice que sí. Och jag säger okej, okay, och så fortsätter jag. Entonces, ya, está bien. Y entonces yo sigo mi play. Så tänker jag att efter gudstjänsten så i samband med att vi ber för människor, då kommer hon säkert fram. Entonces yo pensé, después de la predica, cuando la gente pase, seguramente iba a pasar. Men jag upptäcker att hon har redan lämnat gudstjänsten. Y yo me di cuenta que ella ya se había ido. Ja, jag tänker kanske får jag reda på vad det där betyder, om det betyder någonting för henne, om det var ett rätt profetiskt ord. Entonces yo pienso, tal vez voy a saber algún día qué es lo que era para esa mujer. Men det går 3 veckor innan jag hör någonting om vad det var som hände. Pero pasaron 3 semanas antes que yo supe algo de esta mujer. Då kommer en ung man fram till mig. Y entonces pasa un joven adelante. Och så ställer han en fråga. Y me pregunta a mí. Du kanske undrar vad som hände med den här damen som du hade ett profetiskt ord till 3 söndagar sedan under gudstjänsten. Tal vez tú quisieras saber qué es lo que pasó a esa mujer hace 3 semanas atrás. Hon som kom in genom dörren med den där mössan. Ella que entró por la puerta y tenía un sombrero raro. Ja, så det gör jag. Sí, quisiera saber, le dije. Ja, okej, okay, då ska jag berätta sen. Entonces dijo, yo te voy a contar. Det här var min mamma som kom. Era mi mamá que entró. Och det var så här att jag hade försovit mig och behövde låna hennes bil. Y la cosa es que yo me había dormido y necesitaba quedar dormido en mi estal el auto de ella. Och hon hade aldrig varit på en gudstjänst som den här i Lindor. Y ella nunca había estado en una congregación como esa que estuvieron ahí. Så jag tänkte det är bra att hon får komma och se hur det ser ut i våra gudstjänster. Entonces yo pensé, es bueno que ella entre a la congregación y vea más o menos qué es lo que está pasando. Och jag sa till henne att du behöver inte vara orolig, du går bara in genom dörren och jag sitter längst bak, du kan lämna nyckeln och sen gå ut. Sen kan du gå ut. No te preocupes, tú vas a entrar y yo voy a estar atrás de la puerta y tú me vas a pasar la llave y después tú te puedes ir. Så hon trodde på det. Ja, det gör jag så. Och så gick in snabbt för att lämna nyckeln. Entró rápido para dejar la llave. Och så pang. Y al tiro. Och så sen, för en vecka sen, lämnade hon sitt liv till Gud för det var rakt in i hennes situation. Hace una semana trae Dios su vida a Dios porque era exactamente lo que ella necesitaba. Gud är så. Dios es así. Han vill leda oss allihopa på det sättet. Y él me quiere guiar cada uno de esa manera. Förra söndagen. El domingo pasado. Så var jag predikade i Odessa i Ukraina. Yo estaba predicando en Odessa, Ucrania. Och då hade vi en samling då vi talade om det är att höra Guds röst. Y entonces estábamos en una reunión y hablábamos acerca de escuchar la voz de Dios. I samlingen så fanns det en ung man med. En esta congregación había un joven. Som arbetar på en New Age bokhandel. Que trabajaba en una librería de nueva era. Så han håller på med alternativa filosofier och andlighet. Y tenía otro tipo de espiritualidad y otros pensamientos. Men han har fått kontakt med den här församlingen. Och människor där som berättat för honom om Jesus. Och förra gången jag var där så lärde vi känna varandra. Så när jag kom och predikade så ville han vara med för första gången på en hel gudstjänst. Och i slutet av gudstjänsten så inbjuder jag dem som vill ha profetiska ord. Y después del culto yo invito a todos los que quieran una palabra de profecía. Alltså att alla i församlingen får profetera över dem som kommer fram. Así que todos los de la congregación pueden darle una profecía a la persona que pasa adelante. Och att de får komma fram och ställa sig längst fram i möteslokalen. Entonces se paran aquí adelante, entonces la otra persona le da la profecía. Och så frågar jag, är det någon som vill ha ett profetiskt ord? Kan du räcka upp handen och komma fram? Och den här killen då som inte är kristen än. Han är den första som räcker upp handen. Jag vill ha det. Så han kommer fram och ställer sig. Och så är det 2 till som ställer sig bredvid honom och säger, jag vill också ha ett profetiskt ord. Och så inbjuder vi den heliga ande att komma och tala till oss. Och in i hans liv talar människor i församlingen precis in i min sarita. Entonces,
Så efter den stunden så får vi be för honom och han deltar i förbönen för andra människor. Entonces pues oramos por él y entonces él puede empezar a orar por otras personas. Och i måndags kväll när vi satt och åt middag tillsammans så berättade han att det där var precis vad jag behövde höra. Y el lunes él me contó que esto era exactamente lo que yo necesitaba oír. Gud har vägar till människor. Dios tiene caminos hacia las personas. Och Johannes säger i det tredje kapitlet, vers 8. Y Juan dice en el Juan 3. Vinden blåser vart den vill, du hör den blåsa, men du vet inte varifrån den kommer eller vart den far. Så är det med var en som har fötts av Guds ande. Dice así, Juan 3, vers 11. El viento sopla por donde quiere y lo oyes silbar, aunque ignoras de dónde viene y a dónde va. Lo mismo pasa con todo el que nace del Espíritu. Och vi ska gå till Romarbrevet 8. Och läsa några välkända bibelord. Romanos kapitel 8. Hit, där ska vi se. Vers 14. Alla som leds av Guds ande är Guds söner och döttrar. Ni har inte fått en ande som gör er till slavar som ni måste leva i fruktan. Ni har fått en ande som ger söners och döttrars rätt så vi kan ropa Abba, Fader. Anden själv vittnar tillsammans med våra andra att vi är Guds barn. Alltså vers 14-16. Dice, porque todos los que son guiados por el Espíritu de Dios son hijos de Dios. Y ustedes no recibieron un espíritu que de nuevo los esclavice al miedo, sino el espíritu que los adopte como hijos, que les permite clamar Abba, Padre. El espíritu mismo le asegura a nuestro espíritu que somos hijos de Dios. Gud har gett oss den heliga ande. Dios nos ha dado el Espíritu Santo. När vi föds på nytt. Cuando nacimos de nuevo. Så föder han oss till ett nytt liv. Él nos hace nacer a una nueva vida. Och sen fyller han oss dag efter dag efter dag med sitt liv. Y después nos llena día tras día con su vida. Och han vill leda oss. Y él nos quiere guiar. Han vill tala till oss. Él nos quiere hablar. Och han vill umgås med oss. Él quiere tener una relación con nosotros. Han ger oss barnets rätt att umgås med sin far. Él le da como la seguridad de un hijo de estar en relación con su padre. Och när man frågar då, hur ska man höra Gud tala? Hur ska man höra Guds röst? Entonces uno quiere saber cómo vamos a escuchar la voz de Dios. Så finns det bara ett enda sätt. Entonces hay una sola manera. Det är att du är född på nytt förstås. Primeramente que seas nacido de nuevo. Fylld med Guds ande. Que has sido lleno del Espíritu Santo. Men också att du spenderar tid tillsammans med Gud. Pero también que tú tengas tiempo con Dios. Alltså, det är det som är bön, det är att umgås med Gud. Esa es la oración, att tener una relación con Dios. Det är att lyssna på Gud. A escucharle a Dios. Tala med Gud. Hablar con Dios. Och ibland kan bön bli så att vi berättar för Gud vad vi tycker att han ska göra. A veces la oración resulta en que nosotros le decimos a Dios que nosotros pensamos que él debería hacer. Gud, du ser den situationen. Señor, tú ves esta situación. Du ser min oro för mina barn till exempel. Tú ves mi preocupación por mis hijos. För oro för vår ekonomi. Och la economía. Vårt arbete. Por nuestro trabajo. Och sådana saker som ligger på vårt hjärta. Och Gud vill att vi ska prata med honom om det och be om det. Dios quiere que nosotros hablemos acerca de esto. Men han vill också att vi ska lära oss och lyssna till vad han har att säga. Pero él también quiere que nosotros aprendamos a escuchar lo que él quiere decirnos a nosotros. Det finns bara ett sätt att lära sig och lyssna på. Y hay solo una manera de aprender a escuchar. Och på det att man är tyst och lyssnar på Gud. Simplemente que estamos callados y escuchamos la voz de Dios. Eller hur? Amen. Om jag bara pratar liksom så blir det väldigt märklig relation. Si yo puedo hablar de una relación muy rara. Och ni vet ju hur, om ni har en vän som bara pratar hela tiden och sen när du försöker säga någonting. Tenemos un ejemplo de un amigo que habla todo el rato y entonces cuando nosotros tratamos de decir algo. Så blir det ju inte vänskap till sist utan det blir ju en som berättar och en som lyssnar. Entonces al último no hay una amigo sino que alguien que habla todo el rato y no te escucha. Gud vill att vi ska umgås med honom. Lyssna och dela hjärtat.
Dios quiere que nosotros le escuchamos, que le compartimos, que podemos hablar. Och lyssna till hans hjärta. Om ni tänker på det så säger Jesus vid ett tillfälle i Johannes evangeliet, det 15 kapitlet. Juan 15 dice en una ocasión. Att nu kallar jag inte längre tjänare, utan nu kallar jag er vänner. Que yo ahora ya no le digo como siervos, sino que amigos. Jag vill umgås med er som vänner. Yo quiero tener una relación como amigos. Paulus talar till exempel också i Romarbrevet 8 om att vi kommer att formas av Guds andes verk, så vi ber i enlighet med Faderns tankar. Paulus dice que también que el Espíritu Santo nos va a formar, así que vamos a poder orar como él quiere que oremos.